jävla träna. Hur det ser ut då. Jo. Visst var fin. Stanna. Det var ingen dålig. Va? Det var ingen dålig bit du drog loss där. Filmar du? Ja. Nu börjar det ordna sig här, och den här stickpannan här har jag fått i julklapp av Jimmy. Knife and Life. Ja, här har vi det bra. Korvarna är snart klara här nu. Stickpannan fungerar alldeles utmärkt, Knife and Life. Och som jag alltid brukar säga, från tängan, over and out.